Okej, okay. Jocke. Ja. Vad kan du berätta om den här mannen? Eh, man kan berätta mycket om Björn Rosengren. Ja, återigen, det här är ett familjeprogram så du får inte berätta nej, några känsliga saker. Eh, men, eh, um... Vad är han mest känd för? Bortsett från nattklubben Tabu. Staten, kanske. Ja, och när sa han det? Eh, när eh, Var det Telia som skulle in med Telenor? Ja, så? exakt. Och det gick ju inte. Nej. För norrmannen ville behålla sitt ja. eh, telefonbolag. Ah. Och då tyckte han att eh, norrmannen, det är banden med det sista sovjetstaten. Det. Och det fångades upp. Ja. Någon, eh, det var inte en intervju, va? Eller, men ljudet? Mm. Ja, jag vet inte. Ah. Ja, han trodde kanske att någon, någon mikrofon var där. Såsär. Och muttrar någonting om det att det är det den sista sekunden. ganska så. mycket rubriker. Där, ja, exakt. Med tanke på att han var minister eh, vid det tillfället. Var han. Ja, han var näringsminister, socialdemokratisk näringsminister som var den som tog det gamla Televerket och mm. börsnoterade det under det piga namnet Telia. Ja. Och 1,5 miljoner svenskar. Eller en miljon svenskar? Kanske kände. det var. Blev ja. 85 spänn. I en jättereklamkampanj ja. som var faktiskt eh, överallt. Exakt. Eh, så det är han känd för. Men mm. det som hände sen. Sen bytte han ju jobb och gick till eh, Stenbeck. Ja. Och var rådgivare där. Mm. Och nu ska jag snacka om ett Stenbäck-bolag som han har hjälpt. Som heter Tele2. Och är minst sagt eh, aktuella. Till 2 är ja. ofta aktuella i och för sig, eh, men nu är lite extra aktuella. Ja, de är ofta aktuella, men de har ju levt lite... Under Jan Stenbeck var den här tuffa uppstickan som är på utmanande utmana mm. monopolet. Och det var ja. prispressade och Comviq-abonnemang var löjligt billiga. Och, och Man skulle liksom slå mot, slå mot eh, överheten. Men nu är det inte riktigt så längre. Eh, och nu köper man det här Kom Ja. Sveriges mest hatade bolag kanske? Just det. Jag har själv varit kund där. Ja. Även där. Jag har varit kund. Det var en lycklig skilsmässa. Ja. Det är många som har en liknande <laughs> bakgrund. där och, och kom är ju en gammal statligt bolag också. Mm. Eller också. Precis som Telia ser ett gammalt statligt bolag. Nu, det var börsnoterat, värt en 20 miljarder kanske. Nu köper Telia det här. Telia två det här. Ja. Och jag säger fel hela tiden, jag säger Telia. Men det är en freudiansk felsägning. Ja. <laughs> Vår lilla take på det här är att kom hem plus Telia 2 Det blir som ett Telia 2. Mm. Det här blir som ett nytt Telia. Ett ganska eh, eh, trött, stabilt, icke-spännande, ingen tillväxt på agendan. Det handlar mer om att skydda det man har eh, en, än att jaga nya kunder. Eh, affären kom nyligen. Vad tycker du? Jag gillar den. Ja, faktiskt. Ja, Till skillnad det? från marknaden. Som, ja. eh, nej, det är för att jag tror att det kommer behövas. det är för att Telia har ju haft ett stort fokus på, från början för att man tyckte det var trevligt. Sen att man blev tvungen på, på sina områden utanför mm. Norden. Eh, och eh, det har dragit väldigt mycket resurser. Men Telia, allt man säger mm. är ju att man ska fokusera på Norden mm. och Sverige kanske. Mm. Men det har ju inte hänt någonting där. Men när det väl gör det, när mm. Telia väl... Vad skulle hända menar du? Lägre priser, högre priser? Ja, vi, vi får se. Till exempel har ju Telia varit extremt dåliga på fibermarknaden. Ja. Där man har tappat massor till massa lokala spelare mm. och så vidare. Man har inte alls orkat med att mm. fokusera och göra bra mm. saker där. Och det finns säkert många andra områden också där Telia kan bli mer aggressiva. Kanske gå in och köpa bolag. Jag vet mm. inte. Men i, i det fallet om, om Telia nu vill bli en större spelare ja. så, så behöver nog Tele2 också bli det för att, mm. att möta upp den konkurrensen. Just tror det tror jag. Ja. Eh, och därför, så gillar ju jag den här att man blir en gillar hel den? Som, leverantör. Gillar du som, som sparekonom när du pratar för aktieägare eller som konsument? Eh, egentligen gillar jag för att det industriellt ser korrekt ut. Ja. <laughs> men, men aktievänligt? Nej, det är ju mm. kanske lite tuffare. då. Mm. Absolut. Men det känns industriellt riktigt. På sikt tror jag är vettigt för Tele2 att bli större mm. och att ha hela sortimentet. Mm. Och vem vet, kanske också att plocka in MTG. Mm. I, för det är, Kanske en större global trend det här. Att man ja. i telekombolagen även har... Eh, ja, den är spännande. Det får vi ta ett annat till. till. Ja, vi kanske så, så jag, jag gillar det här lite grann. Jag tror ja. på ett eh, Tele2 som är lite större. Ja. Det är möjligt att du har rätt. Men även om det har rätt så är det ganska, tycker jag, talande. Att, att när man gör det här så är logiken man nämner är att man ska stoppa körnen. Så alltså det här att många kunder hoppar av. Att den primära logiken är att hindra kunderna att, att byta till någonting annat snarare än att hitta nya kunder. Det är ganska defensivt. Man bygger, liksom, som du säger, en liksom större pjäs som, som är mer matchar Telia snarare än i den här uppstickan. Ja. Uh, och uh, Sen så är det ganska dyrt. Kom hem är dyrt och de betalar en liten premie på det. Och, och de hem med super supermycket skulder och de betalar dessutom lite kontant. Så att det som te, två, Telia 2 blir rätt högt skuldsatt. Mm. Vi räknar på att vi skulle ta ungefär, i nuvarande vinsttakta kanske du tar en 10 år, lite hårt räknat, för dem att beta av de här skulderna. Det är lång tid. Mm. Uh, och uh, Då är man liksom då, är, då, är det lite, då kommer några tråkiga år här när man ska på integrera det här och ta fram lite synergier och sen så har man inte råd att göra så mycket annat kanske. Ja. Uh, men, uh, men det är ändå som du säger att det är industriellt riktigt. Men, men det, vad det betyder är ju att du, du går till en värld det som är på, som väldigt mycket påminner om de här storbankernas värld. Liksom. Att, eh, du har ett oligopol eh, där du har ett antal stora spelare som, som försöker skydda sig och sen så har du ett par massa pigga uppstickare runt omkring som nafsar på de här. Då. Men ja. Tele2 har då valt att gå till det här oligopolistgänget snarare än att vara den här som nafsar marknadsandelar. Att aktörer som Bahnhof som vi gillar jättemycket. eller Det finns andra också. Ja. Eh... Men så är det ju i alla... När du hamnar där mitt emellan. Ja, då ja, måste ja. du välja någonstans. Ja, exakt. När du blir nog stor ja, så du måste du... Så är, det ju. Mm. Ja, så är det verkligen. Även Avanza kommer att bli storbanker om de inte passar sig. – Ja, Nordnet också. – Från att uppstickare. får vi hoppas, eller vad man ska säga. Ja. – men, ja, men, men, Man hamnar i den situationen. – Framgångsrika bolag blir någon gång så stora att de har mer att förlora än att vinna. Kan man säga. Mm. Så här är en liten uppställning över värdering jämfört med en massa andra stora eh, operatörer. Eh, Telenor, TDC, Telia i eh, Norden. Och eh, British Telecom, Orange, Vodafone, och sådana här. Deutsche Telekom och andra. Det man ser är att det sammanslagna Tele2 och Comhem sticker ut som dyrt. Det är klart dyrare än alla andra, med undantag för Vodafone. Men det är en lite av ett specialfall. Och, och vi fattar inte riktigt varför man ska betala extra mycket för det här när man nu har bränt av det torra krutet på att köpa Comhem. Man har ju löst en problematik i Holland också som är bra för Tele2 och si och så. Men, men ja. vi tycker, vi ser inte riktigt skärmen. Den står ungefär 100 spänn när vi skriver om det här. Nu, eh, nu tror vi att man kan följa den här mm. Och att den kanske kan gå ner till en 80 spänn på några års sikt. Du får lite utdelningar och sådär så det kanske inte är fullt lika illa. Men, men eh, någonting sånt. Du är frågan för hur mycket utdelning man får. Kanske? Äh, nu, ja, nu i år så får man fyra spänn. Vilket ja. är, fyra spänn på 100 kronor, det är 4 direktavkastning. Det är väl ja. helt okej. Okay. Men är du jagar utdelning så kanske du hellre vill ha Telia. Mm. Som ger 2 kronor på 40 kronor. Det vill säga vad nu det blir för den som är huvudet. Det blir mycket, mycket mer jag tänker. Det är 5 Ja, exakt. Ja. <laughs> så, skeptisk? Ja, Men, eh, ja det är, det, precis. det är huvudscenariot? Ja, vi, vi är skeptiska. Och i det optimistiska scenariot så kan det här värderas högre. Då, då, då kan du krama ut lite, lite mer synergier. Och få en lite högre värdering. Ja. För att det, det kan ju vara så att marknaden bestämmer sig för att det här ska värderas som en obligation. Liksom och då, då blir det en högre vinstmultipel och en högre värdering. Men inte ens då tycker vi att det är så här superspännande. Tycker du det är, eh, Kinnevik ägde ju redan ja. 19 ja. av Comhem. Ja. Ur deras synpunkt, tycker jag det verkar rimligt att göra den här affären? Det är lite, så här, det är lite det är det större. För, är det. för de äger nästan lika mycket i båda bolagen, i Tele2 och mm. Comhem. Och äger man precis lika mycket då spelar ju priset ingen roll. Nej. För Betalar du för mycket på ena ledden så får du ju liksom för, för det betalt i andra ledden. Mm. Så att det är lite farligt med huvudägare som har lika mycket i två bolag och slår ihop dem. Så här, för att de, de, de bryr sig inte om priset, Nej. kort sagt. Ja. Och Det är kanske det vi såg här. För att aktien föll en del. Mm. Tele2 föll en del. De föll en 5 på det här. Och, och Det kanske är så att Anders Nilsson, som varit en duktig vd för Komhem som har kommit över hela kalaset, han kanske har varit lite bra. Av, han, kan, han har nog varit en bra förhandlare här. Ja. Uh, för att de, vill, de gillar honom. Det är liksom... Då blir det lite mer det här svärtänkandet än att man ska jaga sista kronan kanske. från Men återigen, är det här rätt industriellt så är det rätt också för Kinnevik. Ja. Äh, men lite tråkigt är det kanske. Om man har det här äh, Jan Stenbeck-perspektivet och att gillar uppstickare och så. Ja. ja, vi får se. Mm. Jag tycker det ska bli väldigt spännande att se vart det mm. här bolaget tar vägen. Men det, det, det ska vi det. får återkomma om sådär 5–10 år och se vart det landar. Ja, eller snabbare. <laughs> ja. Det, det kanske räcker med två år. Ja. Vi får se. Men eh, så länge så kan man sitta på sidlinjen. På sidlinjen och, och... Tills vidare i varje fall. Ner till 80 ja. spänn kanske. Right. Mm. Ja. Tele2! Två. Tele två. Telia 2. Två.